ska vi göra? Jag vet inte, vi får väl säga att någonting hände. Men det kommer inte funka. Då säger vi väl att det gick iväg mitt i natten. Det kommer ju tid dyka och människor som letar i skogen. De kommer inte hitta honom. Vet ni vad det är som har hänt? Nej, han försvann mitt i natten och vi har inte sett honom sedan dess.